När jag hörde den här sången första gången i vintras så fick jag exakt samma känsla som när jag hörde Alexander Rybak och Fairy Tale första gången. Den här kommer att vinna allt. Hon är fantastisk, låten är helt underbar. Jag är chockad över att det är samma man som har skrivit Samba Sambero som har komponerat det här. Otroligt. Grattis Thomas Gesson, det här är helt underbart. Sen vill jag ju bara påpeka att den fantastiska koreografin är gjord av finlandssvenska Ambra Succi. Så det är inte bara Pernilla Karlsson som håller den finlandssvenska fanan högt i Baku i år. Det är sant. Fem poäng. Det är sant. Tack så mycket för det.